sätta oss här eller? Erika, det börjar bli kallt här inne. Det är så svårt att reglera den här airconditionen. Jag kan göra. Ja, du kan stänga av den åt mamma för att den där är inte bra. Den blir för kall. Mm. När det är 45 grader i skuggan så måste man ju ha lite luftkonditionering ibland. Men i alla fall den här pjäsen, kommer du ihåg henne du spelade? Vad spelade du? Ja, Allegra. Den goda fen. Det var en pjäs som hette Crossed Wing Calamity som hon gjorde på sin privatskola. Det var ju roligt, och då skrev rektorn ett brev efter den här. Okay. Jag måste medge nu att jag är gammal och behöver glasögon. Nej, så gammal är man väl inte. School letter of recommendation for Erika Persson. Erika performs in all of our student plays and concerts. She is the most talented and gifted actress we have ever had during my 18 years as headmaster. Jag är så stolt över Erika, att du var så duktig, Erika. Lilla vän, att du är så intelligent och smart och har så mycket talang. Och det här ansiktet som är så vackert. Oj, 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 vilken tur. Hur kunde jag ha sån tur att vara så mirakelbarn fick jag? Eller hur? Jag heter Gunilla Persson, är 51 år gammal och bor med min 7-åriga dotter Erika. Efter uppväxten utanför Vingåker utbildade sig Gunilla till journalist. You have to try a bulle. Men när sörmländskan placerade sig högt i en modelltävling för Damernas Värld la hon jobbuppdragen för Sveriges Radio på hyllan och blev en av modellmamman Elaine Fords favoritflickor. Som modell så kan man tjäna hur mycket pengar som helst. Tror inte att det finns något mer välbetalt yrke. Genom att ta skådespelarlektioner fick hon även snart kontakt med filmvärlden, blev en regelbunden gäst på Oscarsgalan och syntes bland annat i en liten roll i tv-serien Dallas. Idag är Gunilla ensamstående mamma och lever på en generös trust fund som Erikas pappa satt undan. Hur mycket pengar hon får varje månad är hemligt på grund av juridiska skäl. Ja, jag får ju så pass mycket så att man har råd att bo flott på Manhattan. Och att ge Erika ett bra liv, det har jag råd med. En stor del av sin vakna tid ägnar hon åt dottern Erikas karriär. Jag tror verkligen att min dotter kan bli den nya stora barnstjärnan. Det var roligt. Nu ska vi se om min kamera fungerar här. Det här blir viktigt, ser du. Att få det här bra. Vi ska träna Erika nu lite grann för födelsedagsfesten. För att hon ska ju sjunga då framför ganska många personer. Jag har inte berättat det för henne riktigt vad vi ska göra. Men jag ska filma henne och sedan ska skicka in bandet till en mycket känd agent i New York. Utan en agent så vet man inte vad som händer. Man vet inte vilka filmer som casting på till exempel. Vad det finns för roller som man kan få. Erika, ställ dig här så att vi får se det ordentligt. Vi måste ha en agent som ger henne auditions. Och där är jag en så kallad stage mom. Där kommer jag in och vägleder henne och hjälper henne. Och ser till att hon har rätt kläder på sig. Att hon är förberedd för alla auditions. Att hon är säker på sig själv. Att hon inte är för blyg. För är barnet för blygt, då är de i fel bransch. Säg vad du ska sjunga, lilla vän. Jag ska sjunga Somewhere Over the Rainbow. En, två och... Somewhere over the rainbow, skies are blue. Det är jättebra, Erika. Applåd för dig här nu. Din röst är änglalik. Så du behöver inte oroa dig över om du ska sjunga fel eller inte. Utan vad du gör är att du sjunger lite fortare faktiskt. Du har ju mig filmande, eller hur va? Så kanske kan bara höra min röst eller någonting. Eller nu filma mig när jag coachar henne. Eller vad ska vi göra? För att hon har sjungit bättre än hon gjorde nu. Nu är hon mycket nervös va? Så vi får försöka liksom få fram en bättre version av hennes röst. Den var bra men den var strained.
Du har en gudagåva, så det är bara att totalt slappna av och tänka att du är där över regnbågen. Där de bluebirds fly. Och då blir det underbart att sjunga Somewhere over the rainbow. Okej, okay, kör vi igen då. Och tänk på vad jag säger.